Haversöbygden är ju sedan många år välkänt för många Umeåbor. Och det finns ett attraktivt läge med en härlig natur och bra service. Men ska man kunna behålla service i skola och ja, för affärer och så är det ju positivt om fler flyttar in. Och för att fler ska flytta in så behövs det mera bostäder i många fall. Så därför har vi då sökt pengar utav Leader Urnära och fått möjlighet att göra en förstudie på befintliga tomter och kanske markägare som har lämplig mark för nya tomter. Så vi börjar med att skicka ut en enkät till 450 fastighetsägare där vi frågade om vad som fanns, lämpliga tomter kanske och lämpliga marker och hur de kunde beskriva hur, alltså läget, om det fanns tillgång till vägar, vatten, naturskönt läge. Det vi har strävat efter är ju att få fram kanske enskilda lägen. Tanken är ju inte att bygga nya villaområden utan enskilda tomter i naturskönt läge och helst inte på jordbruksmark. För jordbruksmarken har vi också en målsättning att värna om. Så vi har även kört då lite utbildningskvällar där vi har fått lite information om vad efterfrågas av marknaden. Och i många fall är det ju tomter med sjöutsikt, gärna i högt läge, i en södersluttning eller där man kan få sol större delen av dagen. Och en fördel i det här området är ju att vi har ett bra fibernät genom Taversjö byanät. Tillgång till bredband är väldigt viktigt för framtiden. Har man tillgång till bra bredband så kan man ju faktiskt bo på landsbygden och ha väldigt kvalificerade jobb och kanske jobba internationellt. Och pendla någon dag kanske till Stockholm eller ute i Europa. Men för barnens skull vill man gärna bo ute på landsbygden. Och här i Taversjöbygden finns det då även många andra aktiva föreningar, alltså ett rikt föreningsliv. Och på det sättet är ju precis varumärket Taversjöbygden gör ju att fastighetspriserna hålls uppe också. Bankerna inser att låna ut pengar till en nybyggnation i Taversjöbygden, det är ingen risk. För värdet på fastigheterna behålls och stiger i många fall. Tanken med det här projektet är ju att sammanställa underlaget till en katalog där man som intressent ska kunna hitta ett lämpligt läge och kanske då kontakta fastighetsägaren och se om man kan göra en affär. Alla sådana här projekt är bra där människor ute i verkligheten tar tag i saker. Att ordna saker och ting själv. Det är en framgångsfaktor. Och det har vi sett. Det ger resultat. Tillsammans kan man faktiskt åstadkomma saker i en positiv anda. Och det stärker ju givetvis även då varumärket Taversjöbygden.